Gott att äta nycklar. Jag nycklar! Jag får nyckelpest! Nej! Satan! Jag vill inte ha satan i näsan! Det kliar! En del borsta tänderna, andra borsta näsan. En del borsta tänderna, andra borsta näsan. Hej, hej, hej! Nu ska vi leva loppan i näsan. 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 Nu ska vi leva loppan, loppan, loppan. Nu ska vi leva loppan. För att jag kan inte ha papper i näsan längre, vet du varför? Därför att papper i näsan, det är så hemskt, alltså papper kommer till och med äta upp mitt ansikte. Jag kan inte ha papper i näsan, det räcker med papper i näsan. Så jag får komma på ersättningar. Kanske i örat.